Välkomna att fira gudstjänst på Palmsöndagen den 28 mars 2021. Och vi sänder idag från Norrbyås kyrka. Och dagens ämne är vägen till korset. Och då tar vi upp en kollekt. Det är en rikskollekt som går till ACT Svenska kyrkan. Och ett swishnummer som ni kan använda för kollekten, det är 123 588 1271. Jag upprepar: 123 588 1271. Och allra sist får vi höra ett på studium, och det är För kärlekens skull av Ted Gärdestad. Och vi ber: Gud, låt oss idag få följa dig på vägen, du som följer oss på våra vägar. I Jesu namn. Amen. Och så sjunger vi psalm 443. Finns alltid nära oss och vet vad som ryms i våra hjärtan. Gud är nådig, barmhärtig och kärleksfull. Till honom får vi överlämna oss själva och allt det vi bär på. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: du är förlåten. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss tacka och be. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse
Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Vi sjunger nu psalmen 739. Dagens evangelium som kommer från Markus evangeliets 11:e kapitel, verserna 1-11. När Jesus och lärjungarna närmade sig Jerusalem och var vid Betfage och Betania vid Olivberget, skickade Jesus iväg två av sina lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme. När ni kommer in i den hittar ni genast en ung åsna som står bunden där, en som ännu ingen har suttit på. Ta den och led hit den. Om någon frågar er vad ni gör, så svara: Herren behöver den, och han ska strax skicka tillbaka den. De gav sig iväg och såg en ung åsna stå bunden ute på gatan vid en port, och de tog den. Några av dem som stod där frågade: vad gör ni? Tar ni åsnan? Lärjungarna svarade som Jesus hade sagt, och då lät man dem gå. De ledde åsnan till Jesus och la sina mantlar på den, och han satte sig upp på den. Och många bredde sina mantlar på vägen, andra strödde ut löv som de tog från träden runt om. Och det som gick före och det som följde efter ropade: Hosianna! Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Välsignad vår fader Davids rike som nu kommer. Hosianna i höjden! Så kom han in i Jerusalem och gick till templet. Och när han hade sett på allt vände han tillbaka till Betania med de 12. Eftersom det redan var sent. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Idag är det palmsöndagen. Det är den sista söndagen i fastetiden. Nu går vi över i stilla veckan. Och då drar vi oss till minnes allt som hände Jesus under påsken. Berättelsen när Jesus rider in i Jerusalem blir inledningen till stilla veckan. Det är nu allt börjar.
Jesus, som många hoppas är Messias, deras kung och befriare, kommer till den heliga staden. Ska han inta Jerusalem? Ska han driva ut den romerska ockupationsmakten och befria sitt folk? Ja, det fanns de som hoppades att Jesus skulle göra det. Det fanns också många som fruktade att det var just det som Jesus skulle göra. De ville inte ha mer krig och blodbad. Romarna var grymma. På palmsöndagen hälsas Jesus av folket med jubelrop. Hosianna, som betyder fräls oss, rädda oss. Men med den där lite glada tonen, hoppfulla tonen att ja, nu kommer det ske. Jesus ska rädda sitt folk, befria sitt folk. Men han ska inte göra det på det sätt som de tror. Han är inte ute efter att ta politisk makt eller störta det romerska folket. Han är här för att befria oss för något mycket större. Han har kommit för att rädda inte bara sitt folk, utan alla folk. Han har kommit för att rädda oss ur dödens fångenskap. Genom påskens händelser där Jesus dör och sen uppstår från döden, ger Gud oss hoppet om att döden inte är slutet för oss människor. Jesus sa, den som tror på mig ska leva om han än dör. Påskens skeende är genom lidande och död till liv och glädje på djupet. I Jesus Kristus ser vi vem Gud är. Gud är den som finns med oss i lidande, som finns med oss när vi dör. Och Gud är också den som leder oss ur döden till liv och glädje. Detta mönster gäller inte bara den faktiska döden, utan också de stunder i livet som kan kännas som död. De stunder när Gud känns helt frånvarande, så vittnar texterna om att han är ändå där, även om vi inte känner det. Vi får minnas Jesus på korset, som vet vad lidande är. Han får utstå spott och falska anklagelser. Men berättelsen om Jesus slutar inte där. Den slutar i segern över det onda. Han övervann döden till glädje och liv. Gud leder oss genom svåra stunder i livet och finns där hos oss och leder oss ut tillbaka till glädjen till sist. Genom Jesus har vi hoppet om livets seger över döden. Därför kan vi stämma in i Hosianna-sången. Välsignad vare han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Låt oss nu tillsammans stämma in i vår kyrkas bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Låt oss nu tillsammans sjunga vår bön, litania, psalm 700:1. Allsmäktige Gud.
Vi ber idag också för vårt gemensamma liv med dem som står oss närmast. För dem vi tyst inom oss nämner vid namn. Vi ber för allt det som skrivits som böner i bönekorgarna i våra kyrkor. Vi ber för dem som genom dopet har blivit upptagna i Kristi kyrka. Vi ber för hemmen i vår församling och för dem som har ingått äktenskap. Vi ber för dem som genom döden har tagits ifrån oss. Bevara dem i din kärlek. Vi ber för vår kyrka, för vårt stift och biskop Johan Dahlman. Vi ber för församlingarna i vårt kontrakt. Och idag ber vi särskilt för Kumla, Ekeby och Hardemo församlingar. Kom till oss med din vishet och kraft. Lovad vare du som leder oss varje dag genom livet och en gång till ditt himmelska rike. För vår Herre Jesu Kristi skull. Amen. Och så ber vi också Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och så sjunger vi nu psalm 38b. Sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och give er frid.
I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.